En annan fråga som är högaktuell har redan nämnts här idag. Det handlar om Iran och det islamiska revolutionsgardet IRGC. En organisation som i decennier ägnat sig åt terrorism. De har tränat, finansierat, beväpnat och tillhandahållit fristad åt grupper som Hezbollah, Hamas och islamiska jihad. I februari 2021 här i Belgien dömdes Assadollah Assadi av en domstol. Han har bakgrund i IRGC till 20 års fängelse för ett attentatsförsök mot en oppositionsdemonstration i Paris. Som svar frös Frankrike iranska finansiella tillgångar. Så sent som den 10 januari i år hotade IRGCs överbefälhavare Hossein Salami Charlie Hebdo's redaktion i Paris på grund av en karikatyr föreställande Ayatollah Khamenei. Att finna kopplingar till terrorism är inte svårt. Den svenska regeringen har i fråga om IRGC fått klara direktiv från riksdagen att verka för kraftfullast möjliga åtgärder samt se över möjligheterna till terrorlistning. Och i rapporteringen efter Europaparlamentets beslut om att förorda en terrorlistning av IRGC så har det sagts att utrikesministern i samtal med den iranska regimen betonat den icke-bindande karaktären av EU-parlamentets resolution. Är så fallet? Och om ja, varför inte istället signalera hur allvarligt EU betraktar regimens handlingar? Min fråga avslutningsvis är, ser ni överhuvudtaget ett alternativ till europeisk eftergiftspolitik gentemot Teheran? Och börja med att säga väldigt tydligt att jag har naturligtvis inte lovat Irans utrikesminister att Sverige eller EU inte kommer att stödja att revolutionsgardet IRGC listas under EUs terrorismsanktioner. Sverige kommer att fortsätta verka för kraftfullt möjligast EU-linje mot Iran och IRGC genom de verktyg som ger störst genomslag. Och jag vill också få fortsätta med den här diskussionen om Iran och frågan om terroristlistningen av revolutionsgardet. Säga att hittills så har EU bedömt det som mest verkningsfullt att använda det sanktionsramverk som är inriktat just på huvudproblemet i Iran, det vill säga allvarliga MR-kränkningar, och införa sanktioner riktade mot individer och enheter som har varit särskilt inblandade i dessa. Och det är många befälhavare och enheter inom IRGC som redan har listats under MR-regimen. Rådet har 4 gånger utökat listan av individer och entiteter. Och Irans revolutionsgarde som entitet är dessutom redan föremål för EU-sanktioner med anledning av dess roll i spridandet av massförstörelsevapen. Att därtill lista IRGC under EUs terrorismsanktioner skulle i det här läget inte få några praktiska följder. Terrorismsanktionerna, som är ju särskilt inriktade på att förhindra finansiering av terrorism, de är ju själva mindre långtgående än de redan existerande sanktionerna för spridning av massförstörelsevapen. Att listas under EUs terrorismsanktioner innebär endast frysning av tillgångar, inte inreseförbud i EU som täcks av såväl icke-spridnings- som MR-regimen. Och under MR-regimen mot Iran förbjuds dessutom även export av teknologi Iran som skulle kunna användas för inhemsk repression. Sedan har det också konstaterats även under ministerrådets överläggningar igår att listningar under terrorismsanktioner också är juridiskt komplexa. De kräver att särskilda kriterier är uppfyllda och IRGC kan inte listas under terroristsanktioner enbart för de MR-kränkningar som pågår i Iran, utan det behöver även finnas en koppling till terrorism. Risken är annars att någon som har blivit sanktionerad tar detta ärende till EU-domstolen och får sanktioneringen hävd. Och det har, som vi alla vet, i det här rummet ägt rum tidigare. Och därför så tror jag inte att det vore helt klokt att göra på det här viset. Jag har naturligtvis samtidigt respekt för Europaparlamentets resolution. Det bör man ha som minister. Den ifrågasätter jag inte på något vis. Det gjorde jag inte heller för övrigt i samtalet med Irans utrikesminister. Men jag tror det är viktigt att vi alla har klart för oss de legala sammanhangen. Så mycket för Iran.